Människovärdet, det är rätten till hälsa och arbete, utbildning och social trygghet. Människovärdet, det är rätten och den praktiska möjligheten att tillsammans med andra forma framtiden. Så här sa Per Albin Hansson: först ska vi befästa den politiska demokratin. Därefter ska vi förankra den sociala demokratin och den sociala välfärden. Sedan är tiden inne att gripa sig an med den ekonomiska demokratin. Inte när man en gång accepterat demokratins principer kan dra en gräns för demokratin. Den som öppet godtagit en demokratisk likvärdighetsprincip kan inte sedan efter sitt behag avgränsa dess tillämpning till vissa livsområden. Socialdemokratin har alltid betonat den politiska demokratin som ett värde i sig. Det är vår demokrati det är frågan om, som vårt folk med möda tillkämpat sig och som vi socialdemokrater alltid till det yttersta kommer att försvara.